Ett av dem tre gånger. På taket? Ett av Ett av dem dem är död. tre, två gånger också. Två Ja, gånger. men då är han Två död. gånger, två gånger. Fan. Replåsen. En är död vid kriten. Och det här är lugnt. Ja. Varför var det? Det är AK. Ja, det är två sajmer. Det är AK. Vart är AK? På... Men jag laggar så mycket. Det är en till. Också. Vad kan jag inte säga? Han död, han död, han död. Jag dog, jag slutade. Men jag ser oss med dit. Det är en till. De pushar dig. Det är en till. Ja, vi kan inte heller göra det. Jag hittade bara vår fucking crossbow. Det är en till. Det är en till. En icke-snubbe framför mig som glider in och... Ja, typ fem kroppar här! Ja. Jag hoppar ner och tar AK. Ner då? Ah! Ja, det säger det, det är DBS överallt. Han fick allt. Och mina grannar lär ju tro att jag har någon sjukdom som skriker.